Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights. God morgon! Välkomna till en ny vlogg. Idag är det måndag och jag och Lova har precis liksom börjat starta dagen lite. Hon har en konstig period just nu, alltså hon sover inte. Nej men, säger du något? Vad säger du? Ja, hon är en konstig period just nu att hon sover lite sämre på nätterna helt plötsligt. Hon vaknar flera gånger per natt och är orolig eller hungrig. Och i natt var en sån natt, jag vågar inte ens räkna på hur många timmar jag sov eller inte sov i natt. Men nu är vi igång, jag har druckit kaffe så jag är fit for fight. Och hon har tagit en tupplur så det är ju skönt för henne. Vi ska nu gå ut och gå, tänkte jag, ta en liten promenad. Det som jag har på min att göra-lista idag, det är att försöka göra beställningar. För en vecka sedan så la jag ut på min Instagram att jag hade lite olika mått på glas hemma. Och jag kan ta emot några beställningar. Och det som var så fantastiskt kul, det var att så många av er hörde av sig på noll och inga sekunder. Och var intresserade. Så att nu har jag inte bara fullt med beställningar. Jag har dessutom en väntelista. Vilket känns ju jättekul. Och läskigt på samma gång. För jag måste ju hinna det här på något sätt. Idag måste vi två försöka få några beställningar gjorda. Vi måste det. Och jag vet inte riktigt. Det är lite svårt. Kristoffer är ju på jobbet hela dagarna. Jag är själv med Lova. Så antingen får man liksom försöka hitta något tillfälle medan hon sover. Eller att hon ligger och leker i sitt gym bredvid. Jag vet inte riktigt. Vi får se hur det går. Men vi ska ta en promenad i alla fall. Starta dagen och så ska jag ringa min kompis Caro som bor på Filippinerna. Hon och hennes pojkvän Charlie driver, alltså vad ska man kalla det för, stugby resort där. Som heter Tongo Hill. Och det är ett fantastiskt ställe. Vi var där förra sommaren, jag och Kristoffer. Och bodde hos dem och det var en av de bästa resorna vi har gjort. Så att om ni är intresserade av att se hur det ser ut där. Gå in på Tongo Hill på Instagram. Ni måste det. Ni måste se hur det ser ut. För de har byggt allting själva i bambu. Och det är fantastiskt fint. Så spana in det. Idag känner jag att jag har, ska man säga, att jag har fått en ny tändning. Att det är augusti. Det är måndag. Klockan är ja, efter 10. Någonting sånt. Och det känns som att hösten kommer. Det är liksom krispigt ute. Det är som att ljuset förändras. Naturen liksom börjar skifta om på något konstigt sätt. Jag vet att det är liksom fortfarande sommar tekniskt sett. Men jag menar om en vecka så är det ju september. Så det är, alltså jag älskar hösten. Hösten är min absoluta favorit. Oj vad mörkt det är. Hösten är min absoluta favoritårstid. Jag tycker det är helt underbart. Och jag tycker det är liksom mysigt att det kan vara varma, soliga dagar. Och sen på kvällen så går man in, det blir mörkt, man tänder ljus. Det är fint på träden ute. Liksom, ja, allt sånt älskar jag jättemycket. Så att, gud vad mörkt det är. Så att allt sånt älskar jag jättemycket. Så att det är härligt. Och nu igår söndag så började jag äntligen gå på yoga igen. Det har jag gjort i ett par år innan jag fick Lova. Och då har jag gått med min kompis Matilda. Och vi båda fick barn nu i våras nästan samtidigt. Och först igår nu så kunde vi börja igen på en yogakurs. Och då går vi varje söndagkväll. Och så blir det liksom som en omstart inför den nya veckan. Jag älskar det. Det var underbart. Så jag känner liksom att min hjärna startar om nu. Jag fick komma iväg, vara en stund själv, umgås med Matilda, yoga. Nästan så att man sitter och mediterar. Avslappning med lite träning. Ja, jag gillar det. Vi är tillbaka från promenaden. Jag tänkte bara visa innan
vi går in nu, för jag är hungrig, jag behöver äta lunch. Jag tror Lova behöver också. Så tänkte jag bara visa en sak här borta. Jag har liksom fixat, jag har köpt en grej, eller lite grej, jag har köpt lite grej på rea. Som jag tänkte ta med till vårt kommande hus, vår kommande trädgård. Okej, här ser ni 6 stycken pallkragar som jag har köpt. Jag har ju 2 stycken pallkragar redan i den här trädgården. Där jag har haft valmo och jag har rosenskära i. Men de här 6 ska med till vårt nya hus, vår nya trädgård. Som vi ska flytta till nu i vinter. Och de här har jag ställt ut så här nu i trädgården. För att jag vill... Alltså de behöver oljas in med linolja. Minst 2 gånger för att de ska hålla bra i träet. Men innan jag gör det så skulle jag vilja prova... Jag skulle vilja prova någonting som kan göra dem lite mörkare. Ge dem en annan ton. Och jag vill liksom göra det naturligt. Jag vill inte köpa en massa konstiga pigment. Eftersom det kan ju bli att jag odlar sallad eller någonting i de här. Och sen orkar jag inte åka till färgaffären heller, helt ärligt. Så jag tänkte kanske... Nu kommer ni tycka att det här låter jättekonstigt. Men jag funderar på kanske att först måla dem med kaffe. Ett par gånger. Och så ser hur färgen blir. Och sen efter det, olja in dem med linolja. Nu kanske vissa av er tänker att det låter helt sjukt. Och att det kanske inte ens kommer hålla eller sitta kvar eller någonting. Men jag vill så gärna prova det. För det här är obehandlat trä. Så det borde suga åt sig det hur bra som helst. Men vi får se. Jag kanske provar det senare idag när Kristoffer kommer hem från jobbet. Så får vi se. Okej, så Kristoffer är hemma nu från jobbet och har lillan. Jag sitter nu med pallkragarna och jag har bryggt massa kaffe. Och jag tänkte nu då testa att pensla dem ett lager och se hur det blir. Och så behöver jag torka in ordentligt innan jag lägger på linolja. Som måste vara på för att det ska hålla så länge som möjligt. Och vissa av er tänker säkert... No, don't do it! Men jag tänker göra det ändå. Jag tänker prova och så se hur det blir. Vad är det värsta som kan hända, att det blir fult? Ja. Alltså jag hittar en sån här roller. Jag tänker perfekt, bara rollar jag på. Och ser hur det blir. Ja, det här kan vara en jättedålig idé. Here we go. Så blir det säkert ingen skillnad. Nästan ingen skillnad. Men jag kör lite till ändå, så får vi se. Alltså jag vet inte om det var ett genidrag eller idiotdrag att måla med kaffe, ärligt talat. Det blir nästan ingen skillnad, så... Ja, det var ett misslyckat experiment. Men, eller är det ett genidrag för att jag har hört att sniglar och sånt inte tycker om kaffe? Så tänk om de här doftar lite kaffe. Den som orkar vänta får se till nästa år. Det är dags för mig nu att avsluta den här vloggen för den här gången. Tack så mycket för att ni tittade. Snälla prenumerera. Det skulle betyda jättemycket. Och att ni ger en tumme upp, för det stödjer verkligen min kanal. Så hörs vi snart igen. Hej då!